Okej, då kör vi igång. Du har skickat in en riktigt fascinerande fråga. Baserad på dina källor finns de här japanska namnen Kageno och Yuya Hiko. På riktigt. Vårt uppdrag blir väl att agera lite detektiver här och reda ut vad som är verklighet och vad som är fiktion. Ja, det är det verkligen. För det som är så spännande här är ju att svaret tar oss rakt in i något som kallas onomastik. Just det, läran om namn. Exakt. Och det är inte bara ett enkelt ja eller nej. Det handlar om hur språk, historia och faktiskt numera populärkultur formar identitet. Precis. Och vi kan ju börja med efternamnet då. Kageno, skrivet med tecknen för skugga och fält. Min första tanke är ju att det låter nästan för poetiskt för att vara sant. Det kan man absolut tro. Men Kageno, alltså Kaijeno, det existerar faktiskt. Jaså? Men, och det här är ju ett stort men, det är extremt sällsynt. Enligt statistiken i dina källor finns det bara typ 120 personer i hela Japan med det efternamnet. Vänta, va? Bara 120 personer? Japp. Det är ju ingenting. Det är ju mindre än en genomsnittlig svensk högstadieskola. Precis. Det placerar det på plats 28 567 i popularitet. Så det är väldigt långt ner. Otroligt specifikt. Och de är koncentrerade till vissa platser, eller då? Just det. Källorna visar en stark koncentration till Ehime och Kumamoto-prefekturerna. Okej. Och det här är en direkt kvarleva från historien. 1875 kom det en lag som tvingade alla familjer att registrera ett efternamn. Jaha. Så folk behövde liksom snabbt komma på ett namn då? Exakt. Många tog helt enkelt namn baserade på sin omgivning. Så en familj som bodde vid ett fält som ofta låg i skugga kunde kalla sig Skuggfältet. Kageno, precis. Så namnet är djupt rotat i en fysisk, väldigt lokal plats. Det förklarar saken. Men här blir det intressant, för den version jag oftast ser, som är animen The Eminence in Shadow, den stavas ju Kageno med ett extra U. Varför den lilla skillnaden? Alltså, det där är så smart gjort. Det är en medveten ordlek. En ordlek? Ja, stavningen Kageno är fonetisk. Huvudpersonens namn, Sid Kageno, låter nästan exakt som den japanska frasen Kageno-san. Som betyder av skuggan. Just det, av skugga eller tillhörande skuggan. Och kombinerar man det med Sid, som kan tolkas som herre, ja då får man skuggornas herre. Wow. Så författaren har tagit ett verkligt supersällsynt namn och gett det en extra fiktiv dimension. Exakt. Okej, så efternamnet är grundat i verkligheten. Det gör mig ju ännu mer nyfiken på förnamnet du frågade om, Yuya Hiko. Är vi inne på samma spår här? Nej, där är det en helt annan värld. Till skillnad från Kagenoyo så visar dina källor inga som helst statistiska bevis på att någon person i Japan faktiskt heter Yuya Hiko. Ingen alls? Nej. Det finns inte i några register. Det är en språkligt korrekt konstruktion, men den är teoretisk. Okej, så det är påhittat. Men om det är konstruerat, vad betyder det då? För det låter ju som ett så vackert. Ja, det är ren poesi. Alltså, det första tecknet, ju, betyder typ mystisk eller dold. Det andra, ja, betyder natt. Och det sista tecknet, hiko, är ett gammalt klassiskt suffix för pojknamn som betyder prins. Den mystiska nattens prins. Precis. Inte konstigt att det fångar fantasin. Det låter ju som en karaktär direkt ur en mörk fantasyberättelse. Och det är ju precis vad det har blivit. Källorna bekräftar att namnet lever sitt eget liv online. Folk använder det som användarnamn, som en digital identitet. Ofta de som inspireras av den där mörka, lite romantiska fantasy-estetiken, antar jag. Exakt. Det är ett perfekt exempel på modern, kreativ namngivning som sker helt utanför traditionella ramar. Så, för att knyta ihop säcken och svara på din fråga då. Svaret är alltså både ja och nej. Ja, lite så. Efternamnet Kageno är verkligt, rotat i japansk geografi och lagar, även om det är otroligt ovanligt. Medan förnamnet Yuya Hiko är en fiktiv men språkligt möjlig skapelse som fått ett eget pulserande liv i den digitala världen. Det sina källor verkligen belyser är ju en fundamental förändring i vad som gör ett namn verkligt. Förr var det statliga register och födelseattester. Och nu?
Idag kan ett namns verklighet skapas av dess kulturella avtryck online. Den digitala sfären håller på att bli lika mäktig som staten när det gäller att legitimera en identitet. Och det lämnar oss ju med en sista tanke för dig som lyssnar att fundera på. När ett fiktivt namn anammas och används som en identitet online och formar hur folk interagerar med världen, vid vilken punkt blir dess digitala verklighet egentligen mer betydelsefull än ett namn som står skrivet i en gammal statlig liggare?